Ja, första veckans uppdrag. Hur har det varit? Bra. Bästa Ja, bästa uppdragen hittills. Ja. Ja, vi kan börja med den där surdegen då. Ja. Och hur länge hade den här stått nu då? Två dagar. Två dagar. Mm. En och en halv blir faktiskt. Ja. Är du hungrig nu? Ja, den har ju inte fått tillräckligt många dagar som den behöver. Men den är godkänd i alla fall. För den luktar friskt och bra, så att den har kommit igång i alla fall. Sen kan vi ta ladan här inne. Vem hade hand om det och städade där? Det var ni där nere. Det var jättefint städat. Ska vi gå vidare då med staketet runt trädgårdslandet? Det var jag som gjorde grunden. Och vi avslutar då, om jag säger så då. Okay. Några plankor. Några plankor, okej. Okay. Yes. Måste vara särlig faktiskt. Ja. Det staketet tyckte jag mycket om. Det var jättefint. Ja. Det var bra. Det fyller sin funktion väldigt bra då. Grymt. Tack. Fan vad kul. Då är jag stolt. Ja, det är bra. Ja, men det funkar. Det är mycket mot arbetare, men jag lyckades genomföra. Alltså. Det var inte bara du, jag var där också. Kan vi fortsätta inne i trädgårdslandet? Bönorna som ni skulle binda upp. Det såg jättefint ut. Tyvärr så är det ju inte färdigt. Nej, jag fortsätter på det idag. Ja, då kan vi ta jordkällaren också då. Vem var det som har fixat till där då? Jag. Mm. Tyvärr är ju den också lite som bönorna. Det är nästan klart. Så att aha. Hönshuset. Yes. Alltså allvarligt talat. En femåring bygger en koja bättre än så där. Va? Ja, om du ska ha höns så måste de ha tak över huvudet. Kanske så att jag står och tittar rakt upp på himlen, vad det var för väder. Det är tak, men alltså... Men det står inte emot väder. Ja, jag trodde det skulle vara så. Ett hönsskjul skulle jag vilja kalla det. Det var inte tätt i taket och det... Nej, det liknar ingenting. Ja, så har vi det så kallade dasset också då. Där bad jag uttryckligen om tre väggar, tak och dörr. Jag har fått väggar. Det finns inget tak. Ja, men alltså, jag tyckte du sa att ni får välja själv. Du frågade hur högt det skulle vara. Ja, men jag missade. Det är inte någon. Ja, det är en tydlig miss. Man får inte vara allt för nödig om man ska in där och genom den där lilla smala dörren och så ta för den där alltså, lilla plankan. Jag är ju ganska nöjd med det skithuset. Ja, det är inte jag. Ja, okej. Okay. Jag är inte nöjd med det där skithuset. Han måste faktiskt säga att det såg faktiskt ut som skit. Ja, visst, några väggar var det väl glesa. Men det fanns ju inget tak värt namnet och en planka att ställa för som dörr. Slött alltså att göra något så halvdant. Han, Vincent, hade förklarat lite dåligt. Just det här med taket exempelvis. Att det skulle vara tätt tak. Jag menar, tak kan ju vara på många sätt. Skulle du vilja gå och sätta det där? Och så tar jag en spann vatten och slänger över. Och sen så hade jag väl kanske missförstått vissa bitar som Vincent hade förklarat. Så kombination då. Missförstånd och dålig förklaring. Sen kanske han var lite grinig. Jag antar att ni har förstått att det inte är godkänt. Mm. Den här gången. Om det nu var det bästa jag hade sett förut. För det var det första gången jag såg någonting. Så är det här det sämsta jag har sett då. Så att de här hönsorna, de åker med mig hem igen. Ja. Jag hade sett fram emot att ge de här hönsorna. Men jag kan inte lämna dem där alltså. Det går inte. Nej. Inte konstigt. Så då vet ni vad som gäller. Yes. Fixa i ordning det där. Så ses vi om ett par dagar. Jag kommer när jag kommer.